Nazistiska svenskarnas parti marscherade genom centrala Stockholm igår. De var ett 50-tal. Motdemonstranterna samlade flera tusen. Inte sedan USAs president Barack Obama gästade Stockholm 2013 så har polisen spärrat av så stora delar av innerstan för att försöka hålla nazister och motdemonstranter ifrån varandra. Vi har med oss Caroline Björnsdotter Paasikivi, polisens insatschef på telefon. God morgon, Caroline. God morgon. Ur polisiär synvinkel, hur avlöpte mötet igår? Ja, det var en händelseutveckling ungefär som den vi förväntade oss. Det som dominerade var ju den här stora, fredliga, antirasistiska demonstrationen i Kungsträdgården. De tillståndsgivna allmänna sammankomsterna genomfördes enligt tillstånden och i Kungsträdgården i avslutning runt här så fanns det våldsamma grupper som angrep polisen. Vi hade ingen omfattande skadegörelse där. Det var lösa föremål i Kungsträdgården som kastades runt. Men annars så har fastigheter och staden klarat sig. Jag har tre skadade kollegor och det är väldigt tråkigt att göra ett sånt facit. Men vi upplevde ett väldigt stort stöd från de här fredliga demonstranterna i Kungsträdgården. De var väldigt irriterade över de här våldsinslagen. Hur skadade är dina poliskollegor? Ja, det är två stycken som har fått föremål kastade mot sig. Det kastades väldigt mycket mot oss igår som man kan se på bilderna här i form av pyroteknik. Men de här tre som jag nämner, det är två stycken som har fått föremål kastade så att det har liksom tagit sig innanför visiret på deras hjälmar. Mm. En som har fått en sån här banger, smällare alltså innanför visiret. Och sen är det då den tredje kollegan som har skadat en hand så pass att han fick uppsöka sjukhus. Men du, uppgifter gör ju gällande att polisen inte har spärrat av så stora delar av innerstan i Stockholm sen Barack Obama gästade staden. Vad tänker du om det? Jag hörde att du sa det och jag... Säger du det så kanske det är på det viset. Men min uppfattning är nog att det inte är riktigt sådana proportioner. Det vi gjorde var att vi stängde av två broar, Strömbron och Norrbro. Men vi har ibland våra målsättningar att se till att vardagslivet i Stockholm och samhället ska störas så lite som möjligt i de här sammanhangen. Och de viktiga trafiklederna var ju fullt framkomliga och kommunala transporter fungerade som vanligt. Så jag hoppas att det inte var så att människor upplevde att vi spärrade av mer än erforderligt, ska jag säga, mer än nödvändigt. Och vi får tacka stockholmarna för visat respekt och förståelse för att det här ändå var nödvändigt för att det ska kunna ske tryggt och säkert som möjligt. Caroline, jag får tacka dig för det så länge. Daniel Pohl, jag vänder mig till dig. Du är chefredaktör för Expo. Vad tänker du om det som hände igår i Stockholm? Nej, jag tänker väl att det är två saker vi ser samtidigt. Delvis ser vi slutfasen på svenskarnas partis valturné. Som ju, även om de är ganska få där, är en händelse som i liksom historiskt perspektiv är ändå ganska stor. För det här är ett nazistiskt parti som ställer upp i ganska många kommuner ute i landet på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Samtidigt visar det ju också att reaktionerna på just det och den mobiliseringen är väldigt starka. Vi hade demonstrationerna i Kärrtorp här i Stockholm för inte så länge sedan. Vi hade demonstrationer nere i Malmö efter 8 mars och nu hade vi här. Det är tiotusentals människor som samlas och det är en mobilisering mot nazismen som vi inte har sett sedan millennieskiftet 1999 kanske, då ju nazister låg bakom ett antal mord som väckte väldigt mycket vrede och engagemang hos människor. Så det är liksom två parallella saker vi ser samtidigt på något sätt. Men det är ju också en mobilisering av nazisterna som vi kanske inte heller har sett sedan andra världskriget. Det är det. Och då kanske man tänker sig, vadå, de var inte som vi såg bilderna här. Nej, de är ju väldigt få. De är ju väldigt få. Väldigt mycket uppmärksamhet. Ja, men man ska komma ihåg två saker. Delvis så börjar de ju från de är ganska små när de liksom från början. Så att vad vi ser är en nazistisk rörelse som mobiliserar på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Det betyder inte att de kommer komma in i riksdagen. Men de satsar på parlamenten och de syns på gator och torg på ett helt annat sätt än till. De har mer kapacitet och mer pengar än man hade tidigare.
Det är det ena. Och sen är det också så att alla som är med här går ju inte på demonstrationer. Mm. Svenskarnas parti är inte en organisation som bara består av unga liksom människor som vill gå ut och demonstrera. Och av förklarliga skäl, det blir väldigt stökigt och det blir många människor som inte tar sig dit. Så att det är inte liksom, det vi ser av Svenskarnas parti, det är inte bara de som är ute och demonstrerar. Jag tror det är viktigt att komma ihåg det. Men en fråga som har väckts nu när de har varit ute på valturné, det är det här med motståndet. Mm. Antirasister och antifascister som ger sig ut på gator och torg för att demonstrera mot nazismen. Och att det i sig gör att det blir så mycket mer fokus på Svenskarnas parti till exempel. Ja. Vad är rätt och vad är fel? Är det att visa sitt motstånd eller är det att försöka tysta ner det genom att inte alls vara där? Alltså det är så svårt där, för vem är jag att säga vad som är rätt och fel? Man kan ju liksom inte kräva av människor att liksom göra precis. Det här väcker ju väldigt starka känslor. Mm. Det väcker väldigt, liksom, bland minoritetsgrupper så väcker det, och förklarar jag själv, väldigt starka känslor. Det är ett politiskt parti som vill få bort den, som vill rensa bort den från det här samhället. Jag tror att det är väldigt svårt att liksom kräva av människor att man ska tänka helt och hållet rationellt. Men de grupper som har möjlighet att sätta sig ner och fundera på strategier, där tycker jag väl att det rimliga är att man inte är tyst, men att man funderar på att hitta sätt att mobilisera och visa ett motstånd som inte nödvändigtvis spelar de här i händerna. Med våldsamma motdemonstrationer till exempel så spelar man dem i händerna. Det går att göra andra saker. Det går att rikta uppmärksamheten i ditt lokalsamhälle mot en annan punkt just den dagen exempelvis. Mm. Så för de människor som... Men det betyder inte att jag... Liksom, jag förstår ju människor som bara blir förbannade och vill gå ut och visa att man tycker att det är väl i grunden bra. Det har varit en deprimerande situation ifall ingen brydde sig om nazister var ute och ingen tyckte att det var någonting att bry sig om. Mm. En sak som också hände i Stockholm, det är ju flera grupper som har visat sitt missnöje med att ett nazistiskt parti går ut och demonstrerar. Sankt Jakobskyrkan i Stockholm hade till exempel extra gudstjänst för alla människors okränkbara värde om man valde att ringa i klockan och så vidare. Vad tänker du om det? Jag tänker väl att det illustrerar väl hur liksom brett förankrad antinazism och antirasism har blivit i det svenska samhället, i alla fall när det handlar om att rikta fokus mot de här extrema grupperna. Att det är någonting som väldigt många känner är viktigt för en. Och kyrkan är ju en fri organisation och jag utgår från att den gör väl det som deras medlemmar vill att man ska göra. Det här är väl ett uttryck för de människor som finns i Svenska kyrkan och vad de tycker. Och det är nog ett tecken, ett av många tecken på att frågan om rasism och intolerans är någonting som engagerar väldigt mycket människor i Sverige. Tack så jättemycket för att du kom hit, Daniel Pohl, chefredaktör på tidskriften Expo. Tack.